Ja, jag är på väg. Här är Randy nu. Jag var för länge veckan nu plötsligt. Jag går i fan mig i 200 km i timmen. Uansett, helvete vad. Alla snackar om att det är så käckt att ha unga käringar, vet du. Men i helvete, tänk dig själv när du är 60-70 år. Då skulle ha ett grej på 20. Vad fan, du hade ju döda efter 4 dagar. Du får inte sova i hela tatt, vet du. Inte får du grilla middag eller nej, jag har inte gidda. Finna mig grej på 70-80, jag hade varit passlig. Kommer att lag.